Sì, no, vabbè. Nästa gång du fiskar från land, kolla in den här hitsticken. Det som är bland det bästa med är att det finns i ganska små storlekar och de är perfekta. De går ganska grunt och jag gillar dem verkligen. Typ kasta runt bryggor, kasta runt små stenar, kanter i strömmar, precis som jag gjorde nu. Det är en given plats i min jerkbait-låda åtminstone.